Mot slutet av 1920-talet utförde konstnären i Halmstadgruppen ett flertal målningar med atletiska figurer i rörelse uppbyggda av rytmiska zigzaglinjer. I det aktuella verket Tennisspelaren, utförd 1928-1929, omsätter Lorentzon Fernand Léchers lärdomar i praktiken. Tennisspelarnas kroppar har antagit plastiska, turbinliknande former som i närmsta ser maskintillverkade ut. Färgfälten är avgränsade med tydliga konjunkturer och kontrasterar mot varandra, och nätets dramatiska vinkel skapar en djupverkan i bilden. Waldemar Lorentzons sällsynta målningar från andra hälften av 1920-talet utgör en höjdpunkt i hans konstnärskap, innan han tillsammans med övriga medlemmar i Halmstadgruppen övergår till surrealismen under 30-talet. Det är ytterst ovanligt på marknaden och endast ett fåtal finns idag i privat ägo. Lorentzon har i aktionens målning fångat dynamiken mellan kvinnan och mannen på tennisbanan, full av energi och rörelse.